Och många kvinnor som kommer i medelålders eller klimakteriet brukar klaga på att de blir osynliga, genomskinliga. Och då syftar många av dem på mäns blickar som bara tittar förbi eller rakt igenom. Och det var också så för Nina Lekander, författare och journalist. Tills hon träffade en man och kände att nu har hon det bättre sexuellt och mer kåt än någonsin. Välkommen hit, ja. Nina Lekander. Och med dig har du Isabel Walf som också kåt, höll jag på att säga. Men som är sex- och relationsrådgivare. Men ni är båda väldigt öppna med det. Ja, att vi är kåta. Ja. Mm. För det är inte så vanligt bland kvinnor att man säger det, inte minst Nina i vår ålder. Nej, men jag har väl tack vare denna human som utstrålar en frigörande gas som har på något vis frigjort mig. Och han är liksom okastrerbar. Och det är inte så många män som är det. Vad betyder det egentligen att han är okastrerbar? Alltså, det är hela, jag vet inte, vagina dentata, eller att man kanske skrattar på fel ställe i akten, eller suckar lite, eller tycker att det är tråkigt, eller typ, män kan ju vara extremt fixerade vid en slags gamsex, liksom, förspel, stånd, ejakulation och sen blir på ett väldigt schematiskt sätt och så. Och det har jag väl alltid i tiden förstått att det inte ska behöva vara på det tråkiga sättet. Men jag har i praktiken upplevt det egentligen först vid 54 års ålder när vi träffades på en festlig begravning. En festlig begravning? Ja, alltså en begravningsfest. Som det var då ni var såg Vigs efterfest då, där Dagvag spelade med en annan basist då förstås. Och då var det bara som ett stjärnstrålande möte på dansgolvet och rytm och ja, det var helt magiskt. Det var helt magiskt. Och jag gick därifrån som någon jäkla askungen så här. För jag var så här, nej, jag har klimakteriet, jag avskyr män och sex, eller usch, och nej, jag ska aldrig mer. Och han sa, nej, jag ska aldrig mer heller, och jag bor i Berlin och så. Men ja, ni förlöste varandra, låter det som. Ja, ja, eller han var nog lite mer förlöst än jag. Något. Och då har du sagt att ni behöver bara peta på varandra så händer det grejer. Ja, lite så isometrisk sex kan man ha på bussen eller. Och då har ni blivit tillsagda, är det så? Ja, för att ungdomarna inte skulle ta illa vid sig. Två gamlingar höll på att stonka längst bak i bussen och så. Vi fick nästan prygel också av någon ung. Vad sa turkisk din snubbe på Berlins gator. Nej, han var bara så här, fan gör ni gamla människor? Men är det provocerande att man är i den åldern som ni är? För han är ju 10 år äldre än du också. Ja. Att man visar sådana känslor. Ja, det är väl det. Fast i och för sig det är lättare att göra det kanske ändå i Berlin och på vissa klubbar och sådär. Mm. Så vad säger du då, Isabel? Är det ovanligt det här Nina berättar? Nej. Verkligen inte. Alltså, och vilken generation den handlar om så tycker jag att det är inte ovanligt. Just det här att inte som kvinna då, eller identifiera sig som kvinna, att inte känna att det är okej att vara en sån som tycker om sex eller vill bejaka det. Att det är lite smutsigt eller det är lite fult. Mm. Och det här med åldrar också, men jag tycker att det, jag ser det. Är det fortfarande så? Ja, jag upplever det. Mm. Jag svarar på sex- och relationsfrågor i Veckorevyn. Och då kan jag få från 13-åringar till 30-åringar, det är däremellan. Och det handlar väldigt mycket om så här, vad är normalt? Hur många sexpartners får jag ha? Mm. Eller hur ofta borde jag och min partner ha sex? För att jag får höra att min kompis och hennes partner, de har sex hela tiden. Och vi har inte det. Är det någonting som är fel vad på vår relation då? Då? Nej, jag förklarar alltid att det sitter hos en som person. Vad man tycker om. Ja, precis. Och vissa relationer är ju helt utan sex. Mm. Men folk trivs jättebra ändå. Så allting är ju inte att du måste ha sex för att vara normal. Och vissa lever asexuella relationer och är jättebra av det. Eller de har barn och de har märkt att de hinner inte längre. Men de mår bra ändå. Alltså man får ju också bestämma själv vad man önskar i en relation och vad man behöver mest. Men om man går till dig då, hur har du det då? För att jag vet att du har ju också funderat på det här med hetero, att man ska tycka om motsatta könet, att man begränsar sig.
eller att man ska leva i ett monogamt förhållande och sådär? Ja, jag tycker, idag är jag ju singel och jag gillar alla personer oavsett kön. Går jag igång, eller liksom har för en sexuell attraktion till. Och jag har jättesvårt att se att monogami funkar. Jag kan förstå att vissa mår bra av det, men jag kan inte se det som mig själv i alla fall. Mm. Och jag kan inte se heller när jag liksom har jobbat i flera år med att jobba med relationer och jag bara upplever att folk är så himla olyckliga och fortsätter ändå. Och de är olyckliga och de har inte ens barn. Det är inte det som håller ihop dem, utan det bara är så. Mm. Och man märker att de är olyckliga, och det tycker jag är så himla sorgligt. Men det, man lever ju så långt liv, så att menar, man hinner... Susanne Brögger sa till mig någon gång, ja, det är lätt att vara promiskuös när man är ung och smuck, när man är ung och snygg. Men det kan man nog vara när man är gammal också. Ja, eller, tror jag inte, precis. Mina sexuellt aktiva år har det blivit då från, säg 15-16, nu är jag 58. Mm. Men som sagt, jag har aldrig haft så bra multiorgiastisk sex som nu. Men, och jag trodde att när jag var i RFSUs förbundsstyrelse och Ottar redaktionskommitté, då satt ju sexologer där och neurolog och sa så här att ja, det kan, även om man är helt förlamad kan man minsann få orgasm, så jag va. Ja. Och jag tyckte, ja, jävla amsager, tänkte jag, det där tror jag inte ett skit på. Men nu tror jag det, alltså. Det är så in i hälsan, det är mycket där. Men vad var det som hände och hela, då? Ja, man har ju också upptäckt att klitoris är ett gigantiskt organ som... Mm. 10 centimeter i alla fall. Ja, jättestort. För mitt klitoris har växt utanför kroppen nästan. Men kan du förklara vad var det som hände då? För normalt så brukar man säga alltså att man tappar lusten när man går in i klimakteriet och så vidare. Nej, för det var humor. SMS höll vi på med bara för början. För vi hann ju inte riktigt träffas, för jag skulle åka iväg då. Nej, jag bara kunde... När det var skottdagen då, 2012. Det var ett magiskt datum också, 21 februari 2012. Det är ju anagrammatiskt jättesnyggt och så. Och sen friade jag på skottdagen. Och då hade vi väl knappt träffats. Eller ja, det hade vi väl. Nej, det är så konstigt, så konstigt. Så har du en son då som är i den där åldern, ja, som man vill att mamma ska sitta hemma och det är min tur nu. Ja, vad kände han då? Gynekologen sa till mig så här, ja, men du är ju en förälskelsepsykos och så producerar du massor med hormoner. Ja. Eller med testosteron. Mm. Att man från att ha varit en riktig torrfitta till att det bara flödar liksom ur en så här. Fina, mysiga flytningar. Väldoftande, härliga. Nej, alltså då var jag lite så här då. Så min son tyckte inte att det var så jättekul. Hade du förståelse för det? Jag måste åka till Berlin nu och jag måste köpa underkläder och BH. Men jag har ju ingen bäst. Men jag var helt hysterisk förstås hela tiden. Och min son bara, fan jävla mamma, håll käft. Jag vill inte höra något av den här människan. Nej. Kunde du förstå det? Ja, jag försökte behärska mig sen. Jag förstår att det inte är så lämpligt. Nej, det var inte... hans tur. Eller så lätt så. Kanske. Nej, nej. Mm. Men det bara fortsätter på samma sätt hela tiden? Ja, ja, vi grälar ju också ibland. Men det kan för... Vi grälar, det är också så här töntig relationskrisa. Man ska gräla på något konstruktivt sätt och så, men vi kan vända snabbt bägge två från total så här, nu ska jag ta in på hotell, jag går ifrån dig för alltid och så, tills att vi börjar skämta istället och så. Mm. Och som författare kan man ju alltid spela in lite. Och använda både i sin nästa bok. I det fördolda och i det öppna så att säga, och använda delar av det i alla fall. Menar du också att det bara sitter i huvudet? Att vi begränsar oss egentligen allihopa? Ja, absolut. Alltså, Vi går miste om en massa för att man begränsar sig. Ja, verkligen. Mm. Och det viktigaste organ för att vi ska bli kåta är hjärnan. Så det är där som signalerna kommer. Det är därför vissa kanske har problem med att få stånd eller problem med att bli våta. För det är så mycket påtryckningar av saker i samhället och det är normer och det är strukturer. Mm. Och om det är det enda vi tänker på, det är klart att vi inte blir våta i fittan. Det liksom går inte runt. Och eftersom det finns så mycket så här, du ska vara så här för att vara normal eller bete dig på det här sättet eller så här mycket får du göra si eller så eller så här mycket ska du ta för dig, och det är klart att det påverkar och gör att vi inte är så himla kåta. Men har du alltid varit så här som du beskriver? Jag tänker på dina föräldrar. Det gäller att man har föräldrar som då bejakar det eller försöker att... Alltså nej, jag tror att mina föräldrar var mer typ så här, de har... Vi har aldrig varit sådana som pratar om sex i min familj, så...
Men de har märkt så himla tidigt att jag inte har några gränser eller filter. Och då har de låtit det vara helt okej. Mm-hmm. Så att vi har inte pratat så mycket om sex. Och mina föräldrar kan vara så här, du får inte skämma ut dig nu när du är med i tv eller du vet sådär. Mm. Men de har också så här, alltid tyckt att när jag säger saker eller om jag har visat tuttarna på en släktfest, då är det så här, det är sånt som händer. Mm. Typ det. Kan man se? Jag bara tänkte fråga dig om det finns, jag menar, mina erfarenheter från Berlin, där är ju så väldigt liksom, öppet. Mm. Men jag på tyska kursen så frågade min fröken, så här, jag känt i tre dagar då, eller känt. Men så här, jaha, för jag hade något stort så här, någonting blev det. Så här, åh, vad har du gjort? Har du knullat liksom, frågade hon så här. Ja, så här, visst. Och så, och så de här klubbarna man kan gå på. Det är alla åldrar och folk är så jävla skönt oblyga med nakenhet, kan tycka jag här. Gapar man La Traviata och allting så här. Men nej, det är nog skönt med det där. Det. Och jag tänkte så här, ja, jag ska gå på BSDM-kurs. Hade jag aldrig i min vildaste fantasi föreställt mig att jag ska göra. Men det ska jag fan göra. Men det finns såna klubbar i Stockholm också. Ja, det bara det väldigt få som men vet om många, det. Kanske, nej. Nej, inte så många. Och folk vet inte om det. Och folk blir så här väldigt intresserade. Bara, va? Finns men det är lite intressant. Det Nina beskriver då från Berlin. Nu har Berlin alltid haft det där ryktet om. Mm. Men Sverige har ju också haft ett rykte om att vi ska vara så frigjorda. Och så är vi inte det? Nej, jag tycker inte det. Jag upplever inte det. Alltså, i min relation och det frågorna jag får in eller överhuvudtaget hur vi jobbar. Nej, det finns fortfarande någon typ av så här patriarkal problematik om horan och madonnan synen. Mm. Och då innebär det att som kvinna kan man inte säga att man är kåt eller tänd på samma sätt som en män får uttrycka det. Nej, som inte också. Nej, precis. Och inte också för att det är många som har som inställning i livet att de vill leva i partnerskap. Mm. Och då får du inte vara horan, då får du bara vara madonnan. Mm. Men snubbar vill ju också ha ligga med horan. Mm. Så att då får du typ så här välja lite om du ska vara den som har gillar att ha mycket sex och experimentera. Eller så är du flickvännen och då ska du typ inte gilla att ha så mycket sex. Eller du ska gilla ha sex men bara du ska vara, allt ska vara fint och du ska helst inte ha legat med så många innan. Och men det är ju, det är, feminister har ju också problem med de här balansgången. Hur man ska, vilken sida av det här man ska vara på. Mm. Det är ju inte, det är ju inga enkla saker för man, det verkar som att vi har en sida som är sexuell och en sida som vi är utåt på ett annat sätt. Medan du verkar ju blanda ihop alltihopa nu för tiden ja, i Berlin. Ja, det är soppa med allting. Men lite grann är det ju så att det finns taket ja, liksom jo, mellan. Jo. Det kan väl det upplevs väl som både liksom den provinskuösa kvinnan och så. Men den som hon som lever i celibat är ju också hotfull på något sätt. Ja, det, precis. Det är jättekonstigt med folk som är asexuella. Då är inte heller bra. Men det kan ju finnas de som sitter och tittar nu och säger gud vad kravfyllt, måste man vara så där som Nina nu? Eller som du beskriver. Alltså att det är, man måste få känna inuti vem är jag i det här fallet. Ja, men verkligen. Och att det är tillåtet att vara åt alla håll. Ja, verkligen. Och, alltså, verkligen. Men då tror inte jag att det mest tabubelagda nu är att säga att man inte har lust. Ja. Precis, för det är också så här, det pratas så himla mycket om att en viktig grundpåle i en relation är sex, ett bra liksom sexliv. Påle. Ja. Det är ett bra exempel. Men och det tror jag också så här, kan sätta jävligt mycket press på människor att att säga då att så här, jag är inte en sexuell person, då blir det ganska ointressant. Mm. Och så att den har ni haft såna perioder? Ja, jag har haft så många vita år inom en relation alltså. Mm. Eller där var nej men gud, det där ska det vara nödvändigt. Ja. Har det varit, och det har varit, då har du inte trivts? Ja, och jag tänkte så här, så är det väl med åldern och sådär, om man har varit upp länge och så får man liksom köpa det på något sätt. Mm. Ja, så jag tänkte så att den där perioden är över, tänkte jag. Liksom. För vad vi har pratat hela veckan om är ofta att det handlar om också kommunikation. Att man vågar prata med varandra och sex. Det verkar inte som det riktigt har något språk på samma sätt som man kan prata pengar eller barn och fostran om man lever i en sån här relation. Nej, det är svårt. Men det är någonting med det där att om man är väldigt, väldigt trygg med någon, liksom, där, då tillåter det en väldigt stor spänning. Eller, liksom, och då kan man leka liksom
maktlekar och så, va? Så att omväxlande subjekt och objekt, om man säger så. Då, för att det bygger på tillit hela tiden? Ja, för att man är så in i helvete trygg med den här människan. Så att jag menar, om min man skulle be mig, kan du knulla med den där geten eller den där fruntimmen, då skulle jag göra det. Alltså. Eller, om du ville? Om jag ville, jag menar. Eller så, eller blupp. Nej, jag vet inte, men det är... Ja, vi har en sån närhet och trygghet så att jag tänker att ja, jag kan göra vad som helst. Liksom. Jag vill vara med i porrfilm, vad som helst. Men queerporr förstås. Vad sa du? Queerporr. Ah, ja, okay. Som har en väldigt stor acceptans för olika slags kroppar också. Mm. Den perfekta kroppen finns ju mest i mainstreamporren. Mm. Och sen finns det sånt som heter svartsjuka också, att man inte fixar det här. Allt det där frigjorda. Men jag tror också att det är strukturer. Alltså att vi har så bestämt på något sätt att så här, du ska äga en person, tvåsamhet ser ut på ett visst sätt, heteronormen ser ut på ett visst sätt och kärnfamiljen ser ut på ett visst sätt. Och så här, ska du kliva utanför det, då blir folk väldigt nervösa och oroliga. Mm. Så, alltså, i vissa fall, jag tror absolut att svartsjuka finns och att det kan vara jätteproblematiskt. Men jag tror också att den kan plockas upp på olika sätt av folk för att de vet inte vad de känner. Mm. För att de är så ovana vid att ens bryta den typen av norm att tänka utanför den boxen. Mm. Och då bara, jag är svartsjuk och jag vill ha det för mig själv. Men det behöver inte vara så. Men tror du att man kan bli helt fri från det? Träna bort det? Det är klart att man blir svartsjuk. Hörrni, den frågan får hänga i luften så kan folk sitta hemma och diskutera det. Hörrni, tack för att ni kom hit. Det blir